Hej, nu tänkte jag att vi ska få lära oss hur man gör små söta krukor av papper där ni kan plantera en liten vårblomma. Ni tar en tidning. Ni går in till mittenuppslaget här. Så rycker ni ut det. Sådär. Lägger ni ut den och så viker ni ungefär 10 cm ner. Sådär. Så. Och så viker vi upp lika långt ungefär. Vi ska överlappa här. Där kanske. Nu tar jag en flaska som jag tycker är lagom tjock. Och så lägger jag den och tittar på botten. Ungefär 2/3 av hela den här längden. Ska du, som jag tar 2/3 och så mäter jag upp så. Där någonstans ska jag börja rulla upp min flaska. Då tar jag den så. Och så när jag har rullat så ska jag börja vika ner de här kanterna. Och då när jag viker så ska den här hamna ungefär i mitten av flaskan. Så jag viker in den. Sådär. Och så fortsätter jag rulla. Och så när jag viker så ser jag till så att jag kommer i mitten med den. Med denna alltså. Där. Så. Så rullar jag igen. Viker in. Viker in. Fortsätter. Håll på mitten hela tiden. Så att jag lägger den en lott över mitten. Nu kommer vi till slutet här. Nu har jag ju den här fliken. Då ska jag ju på ett snyggt avslut få in den här. Nu tillar jag in den under här. Sådär, som ett litet paket. Sen sätter jag ner flaskan och så trycker jag till lite här. Så. Och sen tar jag ut den här flaskan. Min lilla briska äppelsider. Ställer den åt sidan. Nu är den fortfarande inte färdig. Utan nu ska jag vika ner. Kan jag börja här där den sitter så att jag börjar vika ner ungefär 1 cm. Där. Gör det en gång till. Om jag tycker den blir för hög så kan man ju kanske vika ännu mer än 1 cm. Men det kan vara lite svårt. Det här är ju bra att göra utomhus. Om man har jord och så som man ska hålla på med. Så, voilà! Nu har jag min lilla gulliga kruka. Sådär. Och nu så ska jag fylla den med lite jord.
Och då är det så att jag ska använda mig av mina pelargonier som håller på att växa iväg som bara den. Tänkte jag faktiskt att jag ska ta. Då klipper man precis ovanför en sån här liten rand som man, eller nod. Och då under den så kommer vi skjuta skott här. Så jag klipper där. Sådär. Och sen så klipper jag av den här. Och så tar jag bort det där bladet. Sådär. Och så kan jag sticka ner den. Genom att trycka ner mitt lilla finger. Så. Ner med den. Och så kan jag lägga ner lite mer jord. Så, voilà. Nu har jag 3 krukor med mina små pelargonier. Ja, den här kan jag göra ännu fler. Det är bra att ha en bit att sätta ner i jorden. Så då kanske jag klipper av den. Här tror jag klipper av den. Och nu tar jag bort de här, för annars så har den svårt att göra rötter, för att all näring går till de här bladen. Så jag sparar ett blad som jag ska göra en ny kruka till. Och så tar vi bort det här. Där, bort det. Den här kan jag också spara och ta bort. Den tar jag bort också. Sådär. Ska jag göra 2 krukor till.